Välkommen till Upphandlingsdagarna. Sveriges största årliga konferens och mötesplats för dig som berörs av och vill utvecklas inom svensk och europeisk offentlig upphandling. De nya direktiven här, tror du att de kommer att gynna den visionen? Är det rimligt? Lyssna till de främsta föreläsarna och de hetaste paneldebatterna. Där kan man vara tydligare och bättre i Sverige. Of course, to professionalize something you need to be professionals yourselves. För att vi ska utveckla ett samhälle i den riktning vi vill gå. Och vi jobbar ju primärt för att lyfta svensk industri, få in ny kunskap. We'll become more resource efficient and therefore more competitive whatever sector they're in. Ett bra resultat förutsätter ju att man uppnår rätt kvalitet. Upphandlingsdagarna ger dig förnyade kunskaper och möjlighet till många givande möten. Missa inte årets upphandlingsmiddag med utdelning av handslaget.